2023 har ju varit typ det värsta året hittills, men samtidigt det absolut bästa året också för mig. Låt mig förklara för er. För den här veckan börjar ju flytten. Ja, jag vet inte. Det är så sjukt mycket grejer på en och samma gång som bara ramlar. Och jag uppskattar verkligen alla era kommentarer på förra videon när ni fick reda på att min hund gick bort. Och det betyder jättemycket för mig. Och det är skitkul. Eller skitkul är det väl inte. Det är underbart att se hur fina ni är och vad fint ni skriver och allt sånt. Så att jag uppskattar det verkligen. Det har bara varit en jobbig månad, som jag sa för några videos sen. Att det... Ja, man kan säga att jag har förlorat två av mina bästa vänner på väldigt kort tid. Så det är skittrist. Så nu... Ja. Som det ser ut så kommer flytten påbörja. Och det ser ut som att det blir tillbaks till Norrköping. Där jag är uppväxt. Och ja, jag har typ 10 dagar på mig att lösa lokal och lägenhet. Allting började egentligen 2019 när jag egentligen hade KZR då. Det var inget företag. Jag hade ett annat jobb som svetsare på den tiden. Och mitt liv var totalt kaos redan då. Och jag tog det beslutet bara att nej, nu ger jag upp det här. Jag åker iväg, flyttar till Stockholm. Mina syskon hade en bilfirma där då. Jag började jobba där först som logistik, och sen ju mer företaget växte så försökte de få mig bli säljare. Jag har alltid haft lite svårt för att ha kontakt med människor egentligen. Men jag testade på att vara säljare och det gick skitbra. Och det slutade med att jag nästan tjänade typ 100 000 i månaden. Så det var riktigt, riktigt bra. Det gick några år och sen träffade jag mitt ex, som många av er säkert har sett för om ni har varit med ett tag på kanalen. Så har ni sett henne, ni har sett att vi hade ett hus ihop. Och allt gick egentligen ganska snabbt där, men det kändes helt rätt. Det var det viktiga just då. Men i alla fall, jag tröttnade på att vara bilförsäljare. Så att det slutade med att jag och mina syskon öppnade upp en bilverkstad då. Som skulle laga den här bilfirmans bilar då. Så efter ett tag när jag köpte min driftingbil. Då var det bara att jag drogs mer och mer mot verkstaden. Och insåg att det fanns typ ingen som höll på med svetsning, och för när jag behövde bygga den bilen så fick jag inte hjälp någonstans och försökte verkligen hitta folk. Slutade med att jag fick låna svets och göra saker själv, och då växte den idén i mig att jag kanske ändå ska starta upp KZR igen. Och då hade vi den här bilverkstaden också, och då var det som sagt, alltså det var bara egentligen för mig att gå in där och så starta igång där. Så jag körde väl där mer som typ en hobbygrej, en lite mer startupgrej, så jag försökte få igång det. Jag hade påbörjat YouTube, alltså egentligen långt innan, men bara gjort små saker och inte alls varit konsekvent med det på något sätt. Jag hade bara lagt upp någon gång ibland, gjort några olika projekt där, och det gav absolut ingenting på den tiden. Jag gjorde hela S15 bygget på YouTube, det gav inte heller någonting. Men sen sakta typ så bara kände jag att jag ska nog börja göra lite tips och tricks på svetsning, eftersom det fanns ju verkligen ingen som typ kunde eller ville göra det. Så att då tänkte jag att många som säkert vill lära sig själva istället. Och då hade jag ingen tanke på att det skulle bli så som det är idag då. Så det var typ där KZR växte fram igen. Och jag köttade på allting. Och sen kom vi till 2023. Vilket startade extremt bra. Alltså allting kändes skitbra. För jag hade bestämt mig för YouTube då och köra igång på. Alltså verkligen bara all in, 2 videos varje vecka. Och sen även KZR höll på att blomma upp lite, och det var många som var intresserade av att lära sig, och även många som hittade oss och började lämna in bilar till oss. Vi körde vårt första samarbete ihop med Dual MTV där och körde deras Supra, och det gav ganska jäkla mycket då på den delen där. Så det var många som hittade oss då, och det blev bara större och större. Och sen körde vi ihop någonting med FI Media, vi körde ihop med Team Odiffat, vi har kört med Morris på L22. Och SVK, alltså vi har kört med väldigt många nu. Och genom det så har ju det här företaget och YouTube-kanalen vuxit till någonting som det är idag. Och det är jag superstolt och superglad över. Men varför mitt 2023 var så pass jobbigt som det har varit, det är egentligen mest för att jag var förlovad, jag hade hus, vi hade företaget ihop och allting. Det gick bra. Företaget gick inte jättebra då, eftersom bilfirman jag jobbade på, den gick i konkurs, och det var vår största kund egentligen. Så därifrån så var det väldigt rörigt, och det blev istället att bara försöka rädda bolaget. Och
varje gång man trodde man hade räddat upp någonting så dök det ju alltid upp någonting nytt. Och så var det så där hela tiden. Och någonting som många av er säkert har sett på kanalen, det är ju den här förbannade blästen. Jag vet inte om ni ser den nu, men den står här bredvid mig. Jag behövde ha en sån i bolaget och då var inte bolaget så pass starkt och mitt ex tyckte inte riktigt att jag skulle köpa en sån. Och jag vet inte riktigt hur det vart så, för att han jag köpte blästen utav, han var där då när vi pratade om det, och då var hon typ så här jättearg och undrade varför jag hade beställt den. Och då drog han igång en lögn mer eller mindre och sa att nej, men vi har inte beställt någon. Och dumt nog så bara följde jag med på den där lögnen. Och det höll sig hemligt, jag vet inte, i flera månader, för att den blästen låg hos dem jättelänge. Men sen när den väl skulle vara tvungen att levereras så var jag ju tvungen att berätta för henne. Och då var det ju hus i helvete. Och det var mer eller mindre därför det tog slut. För att jag inte hade varit ärlig. Det förstår man ju. Det är väldigt dumt. Det var en väldigt onödig sak att göra egentligen. Men samtidigt, någon månad eller två senare, så är hon tillsammans med den här killen som köpte blästen, eller som jag köpte blästen utav. Så ja, jag har ingen aning. Jag säger ingenting för jag har ingen koll på vad som har hänt eller vad som hade hänt eller något sånt. Jag drog bara ett streck över och tog beslutet att jag flyttar allting tillbaks till Norrköping. Och det var där hela den där extremt jobbiga resan började. För att då tog jag över bolaget mer eller mindre, och det var så sjukt mycket grejer som var tvungna att jobba sig kapp och försöka betala igen alla fakturer och så. Och det är någonting jag fortfarande jobbar hårt med och försöker lösa. För det hade ju varit superenkelt att bara konka bolaget egentligen och försöka se på någonting nytt. Men för mig känns inte det rätt att göra så mot leverantörer och människor som ändå har hjälpt en att bara stänga igen och försöka glömma bort alla. Jag vill att allting ska vara rätt och allting ska bli rätt gjort. Så därför har det här året varit superkämpigt att försöka lösa alla såna här saker. Och ni vet ju säkert hur det är. Folk jagar en och folk vill ha in sina pengar såklart. Och man försöker ju. Alltså jag är ju själv och jobbar, som ni säkert vet. Och jag håller på och fixar med alla filmer och redigerar och filmar och allt sånt gör jag själv. För att jag har inte råd av någon annan som hjälper mig med sånt. Och samtidigt så jag trivs i min ensamhet ganska bra. Och tycker det är skönt att bara kunna köra jag själv. Men samtidigt när man sen ser längre fram att allting har löst sig och bolaget är starkt nog, då kommer jag anställa och ha några med mig som hjälper mig och fixar så att vi kan pumpa ut ännu mer och ännu bättre saker. Men den där förbannade flytten som många av er har sett den här serien på. Ja, den här videon var absolut inte som jag hade tänkt mig. Jag hade tänkt filma av igår och gå igenom lite mer med er och visa lite mer hur jag gjorde och så. Men tyvärr så gick min hund bort igår. Jag vet att jag är jätteinzoomad, men vi är tillbaks i verkstaden nu. Klockan är typ 1:30 på natten. Och vi ska börja plocka ner lyftar, däckmaskiner och ta det sista här inne. Det är helt slut. Men nu krigar vi in i det sista här bara. Klockan är typ 8 nu på morgonen. Vi har inte sovit ett skit. Vi har krigat sönder. Helt sjukt att Mischa ens har varit med hela den natten och helt filmat där. Han behöver inte göra det här, men han har gjort det helt frivilligt. Så det är kuggligt. Så det är lite kvar att göra. En uppdatering ska ni få här. Ja, ni såg ju städfirman håller på för fullt. Men jag är så sjukt trött. Jag har inte sovit någonting sen, jag vet inte sen när. Den höll ju på att ta dö på mig. Alltså, det räcker inte med att jag hade förlorat mitt ex, min hund, mitt hus och allt som jag visste om det borta egentligen. Allt det försvann ju egentligen för mig. Så det var ju bara att försöka packa och bara flytta på typ, jag tror vi hade 5 dagar på oss att flytta allting. Så då skulle de nya flytta in lokalen i Stockholm. Så det var bara en sån extrem röra. Och jag är så tacksam för Mischo och alla de där grabbarna, Johan och de som var i Stockholm hjälpte till. Och bara packade allting, såg till att köra ner bilar och köra, alltså det var bara sån extrem räddning. Och att alla såna grabbar hjälpte mig med allting, det är jag så extremt tacksam för.
Men problemen var ju inte slut där. Och då hade vi inte ens egentligen hittat en lokal. Det var typ sista dagen, klockan 7 på kvällen, som vi hittade den här lokalen som vi är i nu. Som vi fick reda på att vi kommer få nycklarna och vi kommer få flytta in här. Och så var det verkligen, alltså det var verkligen sista minuten. Så att jag och Micho körde ju alltså ett dygnspass. Vi körde bara dygnet runt och bara flytta grejer. Åkte till Stockholm och plocka ner grejer. För att dagen efter, klockan 8 på morgonen, då skulle städfirman vara i den andra lokalen. Så vi bara köttade på och han var som krigare som bara hjälpte mig. Och jag vet att jag skulle åka iväg någonstans och göra någonting bara. Det var sett 10 minuter bort. Satte mig i bilen och åkte och bara, alltså jag höll på att toksomna. Och var, alltså jag var så slut den tiden där. Så jag fick bara stanna längs med vägen och sova en stund bara för att kunna klara av och fortsätta. Sen var det bara att köra ner allting hit, flytta in allting och sen bara försöka bli människa. Och när man väl började bli människa igen och känna att nu jäkla kommer det bli bra här. Ja, då hade vi ställt upp lyftar, vi hade ställt upp grejer. Då visade det sig att det här golvet som var här inne, det var helt obehandlat. Så att vi kunde inte bedriva en verksamhet här inne. Minsta lilla oljedroppe eller något sånt, det sögs rätt ner i plattan. Så jag har precis träffat hyresvärden. Och vi måste ut med allt här inne. För golvet måste målas. Eller, det måste slipas och behandlas och jag vet inte vad. Så vi måste ta ut allting, flytta det till lokalen som är längst bort. Så ska de komma och fixa det. Och det betyder att företaget kommer stå helt still i några veckor till. Vilket inte är bra alls. Ja. Så, ja. Jag vet inte riktigt hur vi gör nu. Det är ett jävla jobb att bara flytta ut allting för det första. Men det absolut värsta är ju att företaget kommer stå still så pass länge. Det var bara att plocka ut exakt allting igen. Invänta golvfirman som skulle komma in hit och slipa, polera och behandla golvet. Så det gick så sjukt många månader att bara vänta på att allt skulle bli klart och försöka komma igång och jobba igen. Och sen när man väl hade fått allting klart så var det, är det ju golvvärme här. Då skulle någon firma komma hit och kolla vart golvvärmen går och det gick ju tid där med. Ändå så hyresvärden har ju varit helt klockren. Han har bara försökt fixa allting och bara verkligen prioriterat och hjälpt oss att hitta rätt folk som ska lösa allting. Och till slut så hamnade allt på sin plats och man kunde försöka komma igång igen. Men det kändes som man hade gått in i en vägg redan då. För att allting hade bara stannat upp och många som sa så här, men försök tänk som att det är en semester, som att du har ledigt och tar det lugnt, jag vet inte vad, men det var som en inre stress man hade när man visste om alla fakturor och allting som bara låg och tickade och bara växte mer och mer. När man inte kunde jobba, så man hade ingen plats att vara på och man kunde inte göra någonting. Och även kundbilar som vi hade då, försökte förklara för kunderna läget och så här, att det inte blir klart i tid. Många var jätteförstående, men många var ju samtidigt så här, de bryr sig inte. Men till slut så vart det faktiskt klart. Och nu har vi kunnat jobba ett tag och vi är på god väg att rädda upp allting igen. Så det känns så extremt bra. Och någonting som också känns så sjukt bra, det är att jag har alla er. Alltså, som jag sagt många gånger, men jag tror inte många riktigt förstår det. Att hade man inte haft alla er som tittar och kommenterar och så här, frågar frågor. Och alla kunder såklart. Då hade man nog inte, alltså, kört det på samma sätt. Man hade inte orkat. Alltså, man hade gett upp för länge, länge, länge sedan. Men det är någonting i mig som, när jag pratat med om mina kompisar och förklarat läget, så här hur allting är. Och det är många som säger, alltså, jag kan inte ens förstå hur det bara fortsätter. Det är helt sjukt egentligen att man gör det. Alltså, det är någonting jag också har tänkt på. Jag förstår inte riktigt hur jag själv bara, även om allting är totalt skit, så har jag bara fortsatt. Och bara krigat och bara velat göra allting rätt och få lösa allting. Så att man kan komma till det här stadiet att det har vänt. Och allting är nollat. Man börjar bygga upp någonting igen. Så det är typ det som får mig att bara brinna framåt. Och bara fortsätta kriga för det. Även om det är sjukt svårt vissa dagar. Att ta sig upp och försöka ta sig till jobbet och försöka göra alla jobb. För att
Man kan säga att man mer eller mindre jobbar gratis varje dag. Även om vi har, alltså vi har ganska mycket jobb ändå. Men det är så här, pengarna kommer in, de måste gå ut direkt. Det är inte så att jag kan gå ut och roa mig eller ha det bra på något sätt. Det har verkligen varit bara jobb, jobb, jobb. Filma, redigera, jobb, jobb, jobb. Men det har samtidigt varit så här att så länge man fortsätter kriga och så länge man har ett mål så kan man på något sätt styra sig själv åt rätt håll. Alltså det hade varit så enkelt som sagt att bara konka bolaget, gräva ner sig totalt, bara sitta och vara helt deprimerad och gnälla om exakt allting. Det hade varit det absolut lättaste att göra. Men vart hade det lett egentligen? Alltså jag hade ju inte mått bra utav det. Folk hade varit arga på mig och det hade bara varit totalt skit att göra så. Så istället det jag gjorde när jag flyttade tillbaka hit, det var att jag tog tag i träningen igen. För jag tränade ganska mycket innan jag träffade mitt ex, om man ska säga. Sen när vi hade bolaget ihop, vi bodde en timme ifrån firman då. Så det var verkligen så här, man la så mycket tid på att resa fram och tillbaka. Sen var på bolaget och jobba där och sen ska man hem igen och då vill man ju umgås. Så att det var ju bara helt fel allting egentligen. Så att då var träningen bortprioriterad. Så då var det att jag tog upp träningen igen, började träna. Tog hjälp av en coach faktiskt. Inte bara för att alltså kunna prestera bättre. Den här coachen, det är Kalle Lundqvist heter han. Han är en person som är så här, han har ett mindset som en winner har, man ska säga. Så han skickade en ljudbok eller vad det heter till mig och sa att lyssna på den här innan vi ens drar igång. Och sen när du har lyssnat på den här och vi har samma mindset, då kör vi igång. Relentless, from good to great to unstoppable. Och det var verkligen så här, alltså hur ett mindset ska fungera på sådana som verkligen vill vinna i livet. Alltså typ som Kobe och alla de här stora basketspelarna och sådana personer som har verkligen lyckats. Det, om ni får tid över att lyssna på den boken så kommer ni få ett helt annat mindset. Och det var exakt det jag behövde egentligen för att kunna ta tag i mitt liv och överföra, hur ska man säga, disciplinen från träningen över till firman och hur jag ska ha disciplin på mig själv. Så det var ju inte bara att jag tog in en coach för att prestera bättre på gymmet och må bättre på det sättet. Det var någonting som skulle hjälpa hela mitt liv egentligen och bli en bättre person. Så att det är väldigt många som har frågat, hur orkar du ens alltså följa alla rutiner och så vidare och så vidare. Det är en sån sak som blir att om jag äter 6 gånger om dagen, om jag verkligen sköter det och inte håller på och fuskar och äter andra skräpgrejer och jag vet inte vad, det blir en disciplin man har på sig själv. Så när man går och lägger sig så är man väldigt stolt över sig själv. Det är precis samma sak att jag sköter de här 6 måltiden och sen träningen, som att jag kommer in till firman, jag jobbar en hel dag, jag gör det som ska göras, betalar räkningarna som ligger efter och inte skiter i någonting. Det ger mig en viss disciplin på mig själv och att jag kan må bättre. Och det är någonting som har gjort att 2023 varit ändå ett av de bättre åren. För att jag har aldrig haft en coach förut. Jag har aldrig haft någon som hjälper mig att tänka på rätt sätt och gå i rätt vägar. Det har bara varit ett mindset som jag har och försökt alltid göra saker, hitta på saker för att försöka lyckas då. Så det har verkligen varit ett år som började så extremt bra ändå, om man ska säga. Som sen mitt i vart totalt kaos. Jag trodde att nu är allting över. Nu, jag vet inte vad jag ska göra längre. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag vet inte vad jag ska göra av mitt liv. Men som sen slutade med att jag hamnade här igen. Alltså i Norrköping. Nära alla mina riktiga vänner. Och nära min mamma. Fick upp disciplinen på det här med träning och allting. Jag mår mycket bättre. Man känner sig bättre i kroppen och starkare och allt sånt där. Och även om det är extremt mycket saker som är kämpigt, så låter jag inte det köra över mig egentligen. För att jag vet att jag försöker lösa det. Det hade varit en helt annan sak om man bara skiter i saker och bara kastar bort det. Och då förstår jag att man mår dåligt egentligen. Men så länge man tar tag i saker och verkligen försöker, då finns det inget annat än att det kommer gå bra i slutändan. Och jag la ju ut lite frågor på Instagram och Snapchat också och frågade er vad ni vill veta. Och det var någon som frågade mig, hur tycker du att man ska gå tillväga för att starta ett företag så som du har gjort med din svetsfirma? Ja, för mig är det egentligen ganska svårt att förklara en sån sak, för att det här företaget har varit mer eller mindre en pest, eller man ska säga, för mig. Det har varit så jäkla jobbigt att försöka köra det här företaget. Mitt tips är egentligen bara,
Ha en bra plan, tro på dig själv och verkligen alltså, hitta disciplinen på dig själv. Och så startar du det där företaget och alltså, då måste du veta att du kommer ge allt du kan för det företaget. För att det är jätteenkelt att starta ett företag och sen så kommer man dit så här och bara ah, nej, men idag vill jag ta det lugnt, jag vill inte göra någonting. Och då blir det istället en jobbig sak, för det kommer komma några dagar efter där du känner att nu fasen, nu måste jag få in pengar för att kunna göra något och kunna överleva eller kunna betala räkningar och så. Och då blir det helt fel, så att det enda du behöver egentligen hitta är disciplinen och tro på din egna idé. Då kommer du klara dig hur långt som helst på det. Sen är det likadant, några av er har frågat vad jag har haft för utbildning för att starta upp det här och för att kunna sitta här och kunna försöka lära er saker. Jag gick en utbildning på Lernia. I 3 månader gick jag. Så fort jag hade lärt mig hur man svetsar så la jag licenserna. Jag la på aluminium och rostfritt. Och när jag hade gjort det, då stack jag egentligen bara ut och började söka jobb. Så den teoretiska delen, det gick jag aldrig riktigt. Det är så här, jag har lärt mig saker mer i efterhand. Och sen typ, min lärare på Lernia var alltid så här. Varje gång jag frågade någonting som jag inte visste om eller att jag inte fått till någonting, så sa han åt mig, kolla YouTube. Och då var det så här, okej, ja, jag är här för att lära mig, men ja, jag går och kollar YouTube då. Så att det var en sak, att så fort jag kom hem, då nördade jag YouTube. Så fort jag var på skolan och fick några problem, då nördade jag YouTube. Och hela tiden var det bara YouTube. Så att man kan säga att jag är YouTube Certified Welder. Men ja, det är där jag har gått i alltså, svetsning då. Och sen, jag har alltid varit en sån person som... Om jag hittar någonting, då bara går jag all in för det. Alltså det blir någon sån här grej. Det är likadant som när jag var mindre, när jag gick i gymnasiet. Jag gick bara 2 år i gymnasiet, sen hoppade jag av sista året för att jag har varit kaos som sagt. Och de 2 åren så gick jag som bilmekaniker och då brann jag för det något extremt. Och då var det att jag var på så här praktikställen, men då kände jag att jag fick inte lära mig tillräckligt mycket. För jag gick ju en lärlingsutbildning då. Och... Det slutade med att jag köpte en S13. Jag rev isär hela bilen. Den var trasig då. Jag rev isär hela motorn och allting. Öppnade upp allting och bytte ut grejer i motor. Fixade, renovera. Satte wide body kit. Och jag gjorde så mycket grejer med den där bilen. Men det var någonting någonstans jag gjorde fel på den tiden. Och jag hade ingen aning vad det var för något. Jag tog med bilen till och med min praktikplats. De försökte hjälpa mig att hitta vad felet var. Men den vägrade starta bara. Det slutade med att jag köpte en helt annan motor som funkade, alltså som skulle vara grön. Så att det är den, det funkar ändå inte. Testa sätta i en annan ECU, det funkar inte. Alltså vi testade verkligen allt. Och det var därför jag lärde mig väldigt mycket om bilar. Och så här, och skruva isär saker, men ni vet ju hur det är. Alltså alla vi som håller på med bilar har ju alltid skruvat sönder saker när vi var små. Så det är typ därifrån och sådana saker som jag har lärt mig ifrån. Genom att testa själv och försöka hitta rätt sätt själv. Och sen har jag fått en annan fråga också. Som är, vad är det bästa med att driva eget? Om man bortser från alla problem som är just nu med bolaget. Så det absolut bästa med att driva företag. Det är att kunna ge kunderna någonting som de verkligen blir nöjda med. Som till exempel, vi tar till exempel de här RS6-erna nu. Alltså när folk får höra dem första gången. Och de blir så chockade. Och verkligen älskar ljudet. Det är så här, det är så värt allt slit man gör bara för den sekunden där när man ser kundens reaktion på vad han tycker om det man har gjort. Eller typ när man har byggt någonting och folk är helt förälskade i att det blir snyggt och så. Det, alltså det är så här, det är verkligen det bästa med att driva ett eget företag. Att få kunna göra någonting helt eget som folk sen är supernöjda med. Det tycker jag är absolut. Alltså verkligen absolut det bästa. Och sen har jag även fått en annan fråga. Om jag hade några mål för både träning och företaget 2023. Och de enda målen jag har haft det är att försöka balansera upp bolaget igen. Och få allting stabilt. Det är typ mitt största mål. Och bara rädda upp allting. Och få allt att vara bra. Och träningen det har varit... Jag har satt en grej i mitt huvud att om typ 2 eller 3 år då skulle jag vilja testa tävla en gång och se bara vad som händer. Men det är som sagt ett mål som jag har satt väldigt långt fram. Just nu inget speciellt mål så. Bara försöka bygga så mycket som möjligt och ändå ha en snygg fysik. Jag vill inte vara en sån här bjässe som springer runt och knappt kan röra mig. Jag vill fortfarande ha en snygg klassisk fysik.
Det är min tanke med det hela. Och sen när det kommer till driftingbilen då, som många har frågat om. Den kommer nog säljas. Den kommer inte vara kvar. För att det är den som kommer typ rädda upp bolaget mer eller mindre. Så det är inte värt att sitta på någonting som kan göra mitt liv bättre. Bara för att ha kul någon gång ibland. Och samtidigt, de senaste gångerna jag körde, då tyckte jag inte det var så kul längre. Bara för att man vet i bakhuvudet att det finns saker som måste räddas upp och måste fixas. Så att även om det har varit pissjobbigt att ta det beslutet, så är det så man får göra. Den måste ryka. Alltså, för att man kan inte sitta och älta på någonting och försöka tro att allting kommer bli bättre. Det är bättre att försöka lösa allting nu, jobba sig upp igen och sen bygga någonting nytt igen. Så det kan bli en rolig sak för oss ihop och bygga någon ny frän bil. Så får vi se vad som händer. Det är skittråkigt och jag vet att det är väldigt många av er som gillar den bilen. Men det är som det är. Tyvärr så måste den ryka för att allt ska bli bra igen. Men som sagt, det absolut bästa med 2023, det är ju att YouTube-kanalen har vuxit så pass mycket. Och det betyder ju att det är så pass många av er som har hittat oss och har börjat följa oss och stöttar genom att kommentera och se på videosarna. Och för er som har prenumererat på kanalen, alltså det hjälper något extremt mycket att försöka fortsätta driva sådana här saker. Och jag har egentligen tagit beslutet för 2024 att jag kommer som sagt fortsätta med YouTube. Men jag vet inte om YouTube-kanalen kommer växlas och bli på engelska. Eller om det kommer fortsätta på svenska med engelsk subtitle. Så det får ni gärna skriva vad ni tycker om det. Men jag har bestämt att för 2024 så kommer jag vilja göra saker som jag tycker är kul. Och jag kommer vilja uppleva mer saker, som nu när vi ska åka till Oman. Det är någonting som jag verkligen ser fram emot. Och ska kännas, det kommer kännas skitkul, för att jag har inte riktigt varit på semester på jag vet inte hur många år. Så att komma iväg och göra saker och filma saker, det tycker jag är extremt roligt. Så jag kommer satsa mycket på det också. Självklart så kommer vi satsa väldigt mycket på KZR också, att det ska växa ännu mer så fort allting har balanserats upp igen. Så jag har många planer för 2024 och jag hoppas verkligen de kommer lyckas. Men gör de inte det, så får man bara satsa på 2025 och försöka få det till det året som man har eftersökt så pass länge. Men någon gång blir det bra. Man får inte ge upp bara. Och som sagt, jag kommer göra väldigt mycket som jag själv tycker är roligt. Bara för att jag måste tänka på mig själv. Och tänka på vad jag tycker är roligt att göra här i livet. För att vissa saker tycker man absolut inte är kul. Och det är bättre att strunta i de sakerna i så fall. Och gå all in på sånt man tycker är roligt. Och jag tycker ju det är skitroligt att bygga saker till bilar och där. Så att det är inte där jag kommer sluta med. Men som ni säkert har hört nu, så har det både varit ett kämpigt år. Men det har samtidigt varit ett sjukt roligt år. Och 2024, då kommer vi satsa på att allting kommer bli så pass mycket bättre. Och allting ska bli så mycket roligare. Jag vet att den här videon kan ha varit lite deprimerande. Men samtidigt, alltså det är någonting man behöver få ut. För att folk ska veta och förstå egentligen hur allting är. Men det är inte tanken med att det här ska vara något deprimerande. Eller något sånt på något sätt. Det här ska bara vara hur det har varit och hur bra det ska bli sen. Så, och som många säger så, ja, det är svårt i början. Och det, man kan misslyckas och saker kan hända. Men det viktiga är att man bara kör åt andra hållet och får det att bli bra till slut. Och så att man lyckas till slut. Men om vi vet inte ännu om det kommer lyckas eller om det kommer misslyckas. För att vi står fortfarande här idag. Så vi kommer bara få se i 2024 vad som händer. Men jag är supertaggad på det. Och jag är så jäkla redo för att lämna det här året bakom mig. Starta ett nytt kapitel. Och bara få göra hur mycket roliga saker som helst med er. Och få träffa alla er och så ute på event som kommer nu i sommar. Jag är supertaggad på allt sånt. Och det kommer bli så sjukt jäkla roligt. Så jag tror inte ni förstår det. Och en sak till som är så sjukt jäkla roligt och bra. Det är att efter vi jobbade ihop med Team Odifat där, så fick vi in Tearshine som kunder också. Och inte bara att de är kunder här, så har de ju valt att supporta och sponsra driftingbilen då. Så att det, här, alltså, det är ju enormt tacksamt och så otroligt glad att få jobba med ett så pass bra företag så som Tearshine är. Nu har vi ju blivit återförsäljare också för det. Så det är så här,
2023 var inte bara skit. Det var många saker som sagt som var jäkligt bra. Och jag är ändå tacksam för det året har funnits. För jag har lärt mig så sjukt jäkla mycket. Utav så mycket grejer. Så det går inte att gnälla egentligen. Alltså när man kommer ut ur 2023. Då har jag fått med mig så pass mycket. Att jag är skitglad egentligen. Så det känns sjukt bra att starta 2024 här nu. Så nu ser vi bara till att göra det bästa av allting. Och jag hoppas att många av er kommer prenumerera på kanalen och fortsätta titta. För det är många av er som inte prenumererar. Jag tror det är typ 70% av er som inte prenumererar. Men det spelar egentligen ingen roll. Ni som känner för att prenumerera och tycker det är värt, det är då ni ska göra det. Annars gör ni inte det. Men nu har ni fått en liten historia om 2023. Hur det här året har påverkat mig och KZR Media och KZR Fabrication. Och nu kör vi bara så att allting blir bättre. Och stort tack för att ni kollade på den här videon. Och jag hoppas att ni får ett fantastiskt 2024 nu. Gott nytt år och må bäst. Hej då!